För du flyttade ju faktiskt hemifrån väldigt tidigt. Du, när du var 15, va? 16. 16. ungefär ja. Varför gjorde du det? Wow! <laughs> eh, det kom väl till en punkt att eh, det gick inte att bo kvar hemma Nej. på grund av eh, turbulens och, och så. Det där är typ en grej som jag kunde bli så jävla irriterad när jag var liten. För folk typ hade en... Och det kanske min uppfattning var fel. Men att de kunde ha en bild av att bara för vi var offentliga så var allting perfekt. Mm. Och det tycker jag är helt sinnessjukt. Vi är fortfarande en helt normal familj som alla andra som skriker, bråkar och liksom är mm. inte alltid 100 procent vänner. Och, eh, så vi är lika turbulent, eh, om inte mer vissa gånger, mm. än många andra familjer Så det var väl, var väl att det, inte liksom, det funkar inte att gå hemma längre, helt enkelt. För att både jag, och mamma och Berna, men har ju pratat rätt så här, öppet och offentligt om att det har varit mycket bråk hemma, att vi har haft det så här, upp och ner och inte alltid varit så nära som alla kanske har trott. Eh, och sen när vi har suttit här med min redaktion innan och så här, pratat om att du ska komma hit och liksom, eh, man har suttit och typ, ja, men pratat om dig och vem är du och vad ska vi... Disikerat mig. Exakt, analyserat dig. Det bästa jag vet. För det, de var så här, aha, han var alltså med i alla de här tjafsen också. Och jag bara, ja, gud ja. Alltså, det var ju liksom typ, vi tre syskon emot... Ja, så kunde det vara många gånger. Min egen bild av hur det var var ju mer typ att jag var tvungen att hålla huvudet högt för att typ visa en stark sida gentemot er. Mm. Det är kanske inte ni. Jo. Så, så, ni ser. det så, för Alla har ju olika uppfattningar. Det var min egen. och jag tänkte väl mycket så här, du klarar ju av att gå igenom det här, för du har ju några år äldre på nacken. också. Mm. Men de är ju unga och kanske inte gör det. Mm. Liksom, flippar du ut, så kommer ju risken att de flippar mm. ut vara ännu större. Så jag försökte ju alltid hålla, rätt, liksom, hålla huvudet kallt, så att säga. Men är det den rollen du känner att du hade i vår familj? Nästan beskyddaren? Ja. Typ. ja, det skulle jag säga. I alla i fall. Mm. Men det är också upp till er att avgöra. Hur, för Jag menar, jag se ser på ett sätt, ni andra på ett helt annat. sätt. Ja, och alltså, morsan... Till exempel, om vi då gaggade ihop oss mot henne måste du ha det som att vi var jobbiga jävla ja. men för det, alltså det jag minns är ju att... Eh, du har ju typ alltså uppfostrat mig. Du var ju indirekt som min, som min pappa. Och min absolut... Vilket jag kanske inte gjorde ett jättebra jobb på när jag då var liksom typ ett barn själv. Du har alltid varit så nära eh, alltså, kärlek och trygghet Um, och Det var ju perioder som jag liksom bodde hos dig. Jag kommer du ihåg det? Mm. I alltså, vad var det? ett år, typ. Uh, och När det var alltså, så mycket turbulens... För att, och inte för att liksom, det var någons fel. Jag tror Vi alla bara var på helt olika platser i livet och vi konstant blev missförstådda av varandra. så var liksom, alltså, Du var verkligen min absolut största trygghet i livet. och så här, när Jag kanske kände att ingen hörde mig, och jag vet att du inte heller känt... Att du har blivit hörd eller sedd, liksom, så var verkligen du... Alltså, du fanns alltid där för mig. Du gav liksom upp hela ditt liv, vad det än var för att liksom, eh, vara med mig, prata ut med mig, lyssna på mig när jag pratade. och Det fanns liksom ingen som förstod mig så mycket så som du gjorde. Och, jag menar, så... jag, jag, men jag först Alltså, förstår, du, förstår du själv hur mycket du har betytt för mig? Både och. Jag är... Tack så hemskt mycket, först och främst. Eh, men både och, för jag är också väldigt självkritisk. Och jag har ju, som kanske många människor har ju lättare att se på vad jag gjorde för fel istället för, vad jag gjorde för bra. Jag tycker jag kunde hantera saker och ting mycket bättre än vad jag gjorde. Eh, men jag, jag kände nog också typ när jag kom upp i äldre år, att typ... Eh, Shit, vad jag inte kanske fick den här typ av tonåren typ, mm. som alla andra när man bara ska vara lite vilsen och lite liksom, helt bäng i huvudet, typ. Mm. Eh, vilket då blev... Okej, okay, nu kan jag liksom typ varva ner lite grann och ta i kapp det då mm. när jag blev liksom lite äldre, eh, vilket också resulterade i att man liksom blev... typ... Fel på andra sidan, det blir bara för mycket av det. Mm. Men allting behöver ju ta sin tid. Så länge du kommer till ändmålet mm. spelar det ingen roll hur du gör det. eller hur lång tid det tar. Det är liksom, vägen dit är ju lärdomen, inte ja. målet. Alltså, verkligen. Men också när... Och ja, Också när vi liksom så hade bråk. Alltså du var ju verkligen också min beskyddare, alltså även typ så här, Benjamin när han var liten och han blev mobbad i skolan, att du har verkligen så här, fysiskt ställt dig framför och bara, du tilltalar inte min lilla syster så där eller du tilltalar inte min lillebror så där och verkligen alltså varit våran beskyddare. Men då... För jag tänkte på det för några veckor sedan, att så här, var det tufft för dig när vi då blev äldre och typ självständiga själva? Att vi inte på samma sätt behövde dig? Alltså kände du att typ din roll blev lite mer Det kan nog stämma, inte för att jag kanske reflekterat över det jättemycket, men det kan nog absolut stämma att man kände sig mindre eh, mindre behövd, mindre duktig, mindre du, du, du liksom du, som du säger, du behövs inte där mm. lika mycket som man gjorde innan. Men det var också tror jag undermedvetet viktigt för mig som jag själv inte hade någon äldre som kanske tog det partiet eller lyssnade på eller försökte förstå. Inte, man behöver inte alltid förstå, men att försöka förstå och lyssna, det är ju det viktigaste. Så vad kanske det kanske var viktigt för mig att... Bara, för Jag tänkte nog aldrig på det. Jag tänkte nog mer som du säger, det här är min uppgift. Det är bara att gilla läget. Bita ihop och köra på, mm. och finna dig i situationen mer. Men du har ju... Ähm... Och Du får se till ändå du inte vill prata om det här. Men för några år sedan så mådde du ju väldigt dåligt. Jag tror att jag fattade ju dåligt jag kanske hade mått för några år sedan. Mm. men jag tror att jag har gjort det väldigt länge. Mm. Typ sen barnsben, kanske. För att Du stängde ju in dig själv väldigt länge mm. eh, och var alltså medvetet väldigt ensam. Mm. Eh, när jag tittar tillbaka på det så märkte jag själv att jag som... Syster, du har alltid alltid, alltid eh, funnits där för mig. varit min största största stöttepelare. Alltså, om jag vill göra någon stolt när jag ligger där på min dödsbädd så vill jag ju liksom se dig i ögonen och känna ja, att tack. jag har gjort dig stolt. <här> Men så är det verkligen. Tack, tack. Men när jag tittar tillbaka på det så kan jag märka att du blev så introvert och drog dig så mycket undan att jag liksom inte jag vill inte störa dig. Och jag kanske inte vågade tripp, trippade lite på tå. Vågade inte liksom ställa för så här opassande frågor för att du mådde så pass stort att jag visste inte vilken reaktion. Gjorde jag fel? Nej, eh, jag, jag, det, det gjorde jag absolut inte. Och just då där och då så tyckte jag inte om att ta i tur eller prata mer eller tänka på det. Det var ju någonting jag bara sa. Det är därför imorgon Oliver tar hand om. Och sen så imorgon Oliver skickar vidare till dagen efter Oliver efter det och sen så gick det bara vidare och sådär och sådär. Mm. Så jag tyckte alltid mitt igår jag var ju alltid en asshole liksom hela tiden. Mm. Men jag tror inte heller det kanske handlar om bara det. Jag tror också det handlar om att eftersom du säger själv att du såg mig som då rätt stark och därför är det att klara av saker och aldrig riktigt kanske dig på situationerna och ett utan att, bara du skulle klara själv. att jag bara hanterar det självmånt utan men jag kan fortfarande än idag ha ångest över att här... ni, har ju kanske, förlåt, uh -huh. ni har ju kanske aldrig sett mig ta ut framförallt inte då i alla fall jag gillar ju inte att ta hjälp av människor och sådär. där så jag gillar hellre att sköta saker din själv men är det för att så du inte där... vill störa andras tid eller uh... Det är nog en kombination av många saker. Det kan vara en grej. Dels också att jag bara säger, men Kan du lösa någonting själv, lös det själv. För du kommer inte ta dig ur saker och ting ordentligt om du inte gör det själv. Sen så är det så klart så här, alla behöver ju hjälp någonstans. Och Jag tror att jag några gånger verkligen har typ hör, kanske hört av mig. och, så där och bara, nu är det liksom... Eller liksom... Om ni har ja, fått reda på eller liksom, ja. så. Jag kanske inte har varit jättebra på att ta emot den hjälpen ändå. Men i mina ögon så har jag ändå gjort jag Det helt okay ibland. Ja. Eh, och okej det blir bättre med åren, och nu kan jag också vara mer ärlig med det. Och så. Nu ligger det också lite bakom mig, eh, mm. än vad det gjorde mår du förut. Eh, jag mår ju bra. Mycket bättre än vad jag gjorde då, i alla fall. Men Vad var det som gjorde att du liksom började se... Vad är det man säger i uttrycket? Ljuset i tunneln. Eh, dels för ett par år sedan eh, blev kanske typ i Benjamins ungefär... Eh, så blev jag kanske lite äldre, 26–27, kanske. Så blev jag väl ännu mer typ analytisk och ifrågasättande varför eh, jag inte må så bra och så, eh, och började verkligen... Typ nästan kör terapi samtal med mig själv konstant hela tiden och ifrågasätta saker och ting och försöka analysera saker och ting. För jag säger: Om någon gör någonting som jag inte håller med om, så vill jag försöka ändå alltid förstå varför den människan gör det. Det hjälper alltid att säga att någon har sårat dig. Du ska fortfarande vara irriterad och sur och ledsen över att de har sårat dig. Men försök förstå varför, så kommer mm. det hjälpa din bearbetning. tror jag framförallt också. Mm. Och bara liksom kunna acceptera mm. saken som har hänt. Och så. Mm. Det var en grej. Eh, sen mm. bara ta mig själv i kragen och bara fucking växa upp och bete sig som en vuxen människa. Mm. Alltså, typ pandemin. till exempel, Jag hade inte inkomst på två år. och jag har ju suttit hemma och rökt allt mycket gräs i min, min vuxna liv. Eh, och får ju bara ta ett vuxet, moget beslut och bara cutta det. Hitta inte på att hitta ursäkter. Det Klipp den direkt. bara. Det är så jävla sant. Mm. Inga fucking ursäkter. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discovery plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter... Vad vet jag? In och titta! Woo!